Då får jag beskriva den här funktionen y är 10 minus x som en graf. Så att då börjar jag med att rita här en y-axel. Och så ritar jag en x-axel här. X och y här. Och så sätter jag en etta där och en etta där. Då har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9, 10. Så här uppe så har jag 10. då. Och då kan jag ju tänka mig hur blir det här? Ja, Jag sätter då ett x-värde som 0. 10 minus 0, det är 0. Då hamnar jag här. Och jag kan ju utgå ifrån den här värdetabellen om jag vill. som jag gjorde i den tidigare uppgiften. Det hade 0, 2, 4, 6. Och det hade då 10, 8, 6 och 4. Och sätta in de punkterna direkt om jag vill. Eller om jag vill så kan jag tänka mig steg för steg om x är 1. Så är 10 minus 1 så blir det 9. Och så sen om jag har x 2 så blir det 10 minus 2, alltså 8. Och så sen fortsätter jag det på det här sättet. Eller så sätter jag bara in de här punkterna i den här grafen. Och då får du en som ser ut på det här sättet. Så, en rät linje. Och då börjar den här uppe någonstans. Vi ska se om vi får till det. Så ritar jag den. Det är lite svårt när jag inte har linjal. Så, så! så där ser den här räta linjen då ut. Och vi kan se om det verkar stämma genom att titta på vad om Y-värdet är 1 här, om det verkligen är 9 här. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det stämmer, för 10 minus 9 är 1.